sju knop här i 4 sekundmeter. Första svängen vi gör tillsammans i år. Med min fungerande rullfart. Härligt att se. Står som en... Ja, kanske inte ska gå in på det. Men så går man tillbaka här. Och tittar på en jävla massa snören. Som vi inte har koll på. Här sitter gasten och puttrar fast det är lite halvslörigt. Och så undrar man, men vem är det som styr? Ja, det är någon liten manik så att gör att man kan gå omkring och slå tårna i block som man inte visste att någon satt där. Och solcellen gör att vi har råd med alltihopa. Har det förbannat bra nu i solen, gubbar, gummar.